Vi har klart för start, lopp 4, V64, avdelning 1, K150. Klart. Ett. Två. Kör. Tre Diva Ravina mellan hästar. Innanför finns två Sör, längre ut även fyra Zucchini. 3 Diva Ravina. I ryggen följer 1 Daniel Frontline, 3 Tidala Centimeter. Då galopperar ledande 3 Diva Ravina. 1 Daniel Frontline för 10 Centimeter. Där bakom 2 Sör, utvändig 4 Zucchini. Upp till 500 meter, vi har 1 Daniel Frontline i ledningen, kilometertiden 18,6. Där i andra spår 6 Sirikit. 6 Sirikit proar för ledningen här med 1500 meter till mål. Där finns 1 Daniel Frontline, 1 Daniel Frontline tar emot utvändige 6 Sirikit. 3 10 doesn't matter. En bit ner till invändiga duon 2 Sör, 4 Zucchini. 5 bara Joe, 7 Desmond Toft där i andra spår, längre ner i klungan, 8 Sycamore Broline, 9 Victor C. Vi har nu travat en kilometertiden 17,5. Samtidigt som 9 Victor C är på gången, bit ner, avslutar, gör 3 Diva Ravina ekipagen, de är ute på slutrundan. Där ledande 1 Daniel Frontline har 6 Sirikit på utsidan med där på inre spår 10 doesn't matter. Vi har där i tredje 9 Victor C som i sin tur följs av 5 bara Joe, galopp 8 Sycamore Broline. De är på långsidan 1 Daniel Frontline. Här kommer 9 Victor C längre ut i banan, liksom 5 bara Joe, återkommande 3 Diva Ravina. Mindre än halvvarvet till mål in i svängen, ny ledare 9 Victor C. 2 Sör finns där i andra spår, vi har en bit ut i vida spår, 3 Diva Ravina. De här är i utgången av svängen, vi har på innern 9 Victor C. Längd ut 3 Diva Ravina. 9 Victor C, 3 Diva Ravina, 100 igen till mål. 9 Victor C, 3 Diva Ravina, en bit ut i banan, kort bit kvar till mål. Victor C, Diva Ravina, Victor C, Diva Ravina, kameran avgör.
Resultat lopp 4. Här går segern till 9 Victor C. Andreas Lövdahl. 2, 3 Diva Ravina. 3, 10 Doesn't Matter. Ordningsföljden, den ska vara 9, 3 och 10. Björn Seder tränar, BCA Consulting Säffle ägare. Björn Seder har även fått upp Victor C. 6 år efter Judge Joe Idol Boss. 16,4 segratiden. Dagens kusk Andreas Lövdahl strax hos fölet.